Hallå allihopa, nu är jag dock tillbaka med en ny video. En liten annorlunda video. Och idag, jag märkte för ett tag sedan att min moster skulle vilja se en. Hon kommenterade på min Halloween-tavla. Men hon gissade rätt, ja, men hon önskade inga tre Halloween-videos. Jag tänkte inte på det riktigt, att det skulle egentligen inte bli några videos då. För Halloween-videosarna är ju slut. De är ju slut nu. Ja, för det finns inga mer Halloween-videos för jag i år. Nej, men hon gissade rätt. Hon ville att jag skulle läsa Smålandsposten. Och sen att jag skulle gå ut med jacka och shorts. Och skotta byxor och sen äta fisk. Usch, inte äta fisk, det är äckligt. Kanske räkchips, ja. Vi får se hur det blir med den saken. Ja, idag ska jag läsa Smålandsposten i video. Här har vi en Smålandspost. Dagens tidning. Och jag som tänkte, då tänker jag läsa det som står här bakom. Det som står här ska jag läsa. Då ska jag läsa. Runt 100 000 personer i Sverige har funnits i myndighetens register i 20 år eller mer. Jag kan inte läsa riktigt, det är svårt. Och sen, dessa personer dessa personer går under benämningen. Alltså det går alltid bättre att läsa när jag inte gör det här. Även benämningen eller events eller i en rapport. Nyhetsbyrån. Oh. Siren som har. Nej, jag är lite dålig på det. Det är ganska svårt att läsa. Som har tagit fram nya siffror från Kronobergs register. Register. Och nu ska jag läsa en ny text som är, det var ganska svårt. Nu ska jag läsa den. Det 4 år gamla skeppet hittades i försäkringen utan för Vaxholm. På bilden syns Vaxholms fästing. Ja. Jo, men det var det jag ville läsa från Smålandsposten idag. Tack Smålandsposten. Ja, att jag har tidningen hemma. Ja, en av tidningen som man vill få på morgonen. Ja, vi får den här varje morgon förutom på lördagar. Ja, och så här ser den ut om ni vill prenumerera Smålandsposten. Ja, ganska stor i Småland. Ja, så är det. Ja, kom till om ni vill att jag ska fortsätta. Kom till, inte något dumt att jag så här hur jag läser. Det är ganska svårt att läsa. Ja, men gilla, kommentera, prenumerera. Jag tror inte jag kommer göra till sådana här videor, men man vet aldrig. Nej. Så vi säger gilla, kommentera, prenumerera, sätt på ringklockan, dela. Så missar ni aldrig nästa video. Tack för mig, ha det bra, hejdå!